Nej, det är klart att känns som första halvlek har vi alltid vår hänsyn att få ett inkastmål där. Sen tappar vi kanske lite för mycket fokus som matchen till att vi börjar knälla sig om här, tycker jag, och allt annat. Det är ändå sånt händer. Vi får inte inkasta och något annat, men vi bara kan göra med det. Men sen andra halvlek för att matchen öppnas rätt rejält. Och till slut 2,2 det tycker vi är bra. Onödiga mål. Det är väl den sista delen som saknas. De straffar hårt här. Känner du då att att det fanns stora möjligheter när ni till slut fick göra de här? Nej, alltså det är ju klart, den matchen när vi kollar på till matchen som jag tycker att vi har mest känslan att vinna matchen. Absolut, det är 2-2 till och vi var det tredje. Jag tycker vi verkligen ger det chansen. Ja, det är ju första och tredje mål är ju kommer vara de har, men andra och fjärde är ju klassmål från deras sida. Men det är klart, man känner att här, vi har det nycklarna att vinna matchen.